Farmen kjendis endelig tilbake, og Gunilla Persson, hun leverer som vanlig når hun langer ut mot Hege Bøkko. Se på det her. Storbondens seng. Det duger ju bra. Jag borde vara storbonde. Jag är van att dirigera arbete. De som stämmer på Hege, kan ta upp en ha. Oj. Da blir det Hege som... Du meldte deg jo som storbonde første uka. Jeg kjenner at jeg hadde vært bedre enn skridskoprinsessen. Hva heter hun? Gunilla, er du klar for litt jobb? Hva skal jeg gjøre? Nei, det var en hemmelighet. Du kan få lov til å bygge brygge. Skal jeg bygge brygge? Hage noen trær. Det var ju roligt alltså. Hege skridskoprinsessan, hon var ju lite försiktig, lite tafatt och lite rädd av sig. Det hade ju inte jag varit. Jag hade ju gått med släggan och sagt till alla vad de skulle göra. Jag är inte en sån här follower. I'm a leader, not a follower. Vad tänker du om det? Det kan gott vara att du hade egnat sig bättre, men jag tror jag hade blivit överraskad över hur mycket jobb som måste görs. Och jag kanske inte klar över hur mycket jobb det faktiskt var och hur slitsamt det var. Alltså det är ju I'm not a follower, I'm a leader. Jag bara sagt Gud låt den är god. Alltså jag har sett första episoden av Farmen och jag skönjer ju väldigt gott att Hege blir vald som storbonde för hon är ju nydlig och gagejente. Mens Gunilla kan ju inte si jag är väldigt god på att dirigera människor. Jag är van att dirigera arbete. Det är bara så men du vet ju inte vad som föregår på en gård. Det är det som är problemet här, Gud av mig. Gunilla, du är ju en fest i livet där du sitter i gallakjole på norsk premiere. Det synes jeg så koselig, for hun vant, ikke sant, med å være på Hollywood premieres på en måte, og der går de da i en sånn Gucci-kreasjon. Mens her i Norge så kommer vi pømta med olabukser og sneakers. Det synes jeg så, den kontrasten er litt sånn glamour Hollywood og Norge, synes jeg helt fantastisk. Men Farmen kjendis, jeg synes det er koselig. Det eneste jeg tenker på hele tiden er at jeg får så angst av det soveopplegget, at de må ligge tett inntil hverandre. Og jeg kan liksom ikke se for meg selv at jeg måtte sove liksom sånn inni rompulet til Per Sandberg. Det hadde fått natt. Ikke noe mot Per Sandberg, men bare sånn, jeg liker ikke å sove, men jeg sover i en 1,680 seng hjemme alene. Hvordan, jeg kan ikke ligge da i extensionene til Gunilla Persson. Gunilla er jo ute allerede. Det var jo ikke akkurat noe sjokk, for å si det sånn. Vi fikk jo tilsett et bilde av at hun satt på flight tilbake til LA samme uka som de var inne på gage. Så det var jo et kort opphold for nydelige Gunilla Persson, men hun tok med seg Gucci-kjolen og rei ut av den gården.